ett liv i skuggan. Så här på kvällen, det är det ohyggligt. Jag vill bara gå hem med dig, jag vill gå hem med dig. Innan eftertänksamheten har raserat sedan natten, vill jag gå hem med dig, jag vill gå hem med dig. I den vårens första rådnade natt. Den här låten, jag vill bara gå hem med dig, kommer från en skiva som heter Single och som är inspelad i en studio som heter Ridge Farm som ligger i engelska Surrey. Där har storheter som Ozzy Osbourne och Peter Gabriel gjort skivor. Och en annan pint har säkert slunkit ner i rockstjärnestruparna på den lokala puben The Royal Oak som ligger placerad på ett behagligt krypavstånd från studion. Ja, ni hör hur poetiskt det låter. Själv så var jag där 1980. Jag var 21 år och glad och förvånad hade jag precis fått jobbet som pianist i Ulf Lundells band. Och vi var där för att göra skivan Längre inåt landet. Och ni ser hur unga och glada och förväntansfulla vi var. 20 år senare, eller drygt 20 år senare, 2001, så åkte då ett annat svenskt band till Ridge Farm för att spela in den här skivan Single. Och jag undrar om pianisten hamrade på samma flygel som jag, om sångaren fick det där rummet som Lundell hade, och om Leslie som gjorde mat i köket, om hon fortfarande serverade sin shepherd's pie som var alldeles vidrig faktiskt. En som kan svara på de frågorna kommer här. Lasse Winnerbäck! Det är dina kompisar. Känner du igen någon? Ja, jag känner faktiskt igen ganska många. Framförallt på ljudet. Men... På ljudet, ja. Du, hur var det där på Ridge Farm? Varför åkte ni dit? Ja, egentligen, jag tyckte att det var lite... Jag ville nog egentligen inte göra det eftersom ni hade varit där. Men... Fast vi kollar på lite. Jag vill åka utomlands. Jag vill komma bort från Sverige. Jag vill liksom åka så där stort att vi kom med hela bandet och allting. Vi har faktiskt en bild här från hur det såg ut när ni var där. Ja, suddigt. Ja. Ni hade varit på puben förmodligen. Ja. Du var 26 år när ni åkte dit och du hade redan gjort 4 plattor innan dess. Ja, jag var 25. Du var 25? Ja. Vi ska börja från början, så jag tänkte ta den här bilden först. Mm. Det är rätt underbart. Kommer du ihåg när den togs? Nej, det kommer jag inte ihåg. Jag tror att det kan vara i Danmark faktiskt. Vad gjorde du där? Ja, vi var väl där på semester och tog det lite lugnt. Men jag vet inte riktigt, men jag skulle gissa det. Var det mycket musik hemma hos dig? Ja, det var det. Pappa hade mycket skivor. Så, och de stod längst ner i en sån här, i vardagsrummet, i en stor hylla. Så innan morsan och farsan vaknade så kunde jag ibland gå upp och liksom bläddra dem där och titta. Liksom dra ut alla och kolla vad omslag och så. Det tyckte jag väldigt mycket om. Men den första låten som liksom fångade dig när du tänkte första gången att du hörde musik som var att oj, kan det vara på det här viset? Ja, men det tror jag egentligen var när pappa spelade en låt. Alltså han tog ner ett rullband och så där dammade av från en hylla.
och spelade. Och det var två låtar som han och hans kompis hade spelat in. Egen låt? Ja. Och de sjöng lite stämmer och sådär. Jag tyckte att det lät så här. Det lät nästan som radio. Och att det lät proffsigt på något sätt. Och då tyckte jag nog... Eller så här, då var det som att det gick upp ett ljus. Jag vet inte, jag kanske var 6-7 år. Och att man liksom då kom på att... att alla låtar inte var gjorda. Man tänker det som ungefär stolar och bord och allting. Att de bara finns. Att man bara går och köper dem. Men att man kan göra dem själv. Det kan man med bord och stolar också. Förstås. Men, ja, men det är ju en häftig upplevelse när man kommer på det. Att man faktiskt kan göra. När vågade du på att skriva din första låt? Ja, direkt då. Alltså, så fort han hade stängt av i stort sett så började jag skriva. Och vad var det för låt? Det första som liksom kom, som handlade om mig och mitt liv. Det var då att jag hade haft en underlåt som hade dött. Som hette... Det är inget att skratta åt. Nej, du vet ju allt om fåglar och begravningar. Ja. Faktiskt. Ja, jag kan berätta allt faktiskt. Ja. Men kan du inte berätta om lite om undulaterna i alla fall, eftersom jag är speciellt intresserad av det. Den hette Putte. Jag tror att den blev 9 år gammal och jag tror att jag var 9 år när den dog. Alltså ungefär 8-9 någonstans där. Det är ju trauma då. Det är väldigt tragiskt. Den var jättegammal för att vara undulat. Ja, och då skrev jag... Alltså jag skrev väldigt detaljrikt om att den dog på en tisdag och att det... att den var grön och gul och sådär. Jag måste ju då fråga, begravde du den? det måste vi ha gjort, såklart. Men du är från Linköping. Vem var du som tonåring? Så var du klassens clown eller? Jag gick musikklass. Vilket var lite så problematiskt för att dels var ju liksom, på sätt och vis var alla lite clowner. Så alla höll på med musik och det var lite nytt för mig, för att innan hade jag gått i en klass där ingen höll på med musik. Alla spelade fotboll utom jag. Och sen kom jag i en klass där ingen spelade fotboll utan alla spelade musik i stort sett. Och det var väldigt roligt. Hela mellanstadiet var väldigt kul. Och vi hade en jättebra lärare. Men sen i högstadiet då vet jag, då var det lite svårt med så här identitet och lite... Ja, jag vet inte. Jag tyckte det var inte så roligt. Det var inte så roligt i högstadiet. Vad gjorde du då? Jag skrev lite. Vi bildade ett band. Vi hette Snoddas. Men det är, jag minns ju det själv från tonåren. Alla känslor är liksom, de är hur stora som helst. Ja. Ja, men det är väldigt svårt. Alltså, det är väldigt svårt att vara både stor och liten samtidigt. Att man blir lite så klappad på huvudet fast man absolut känner att man är för stor för att bli klappad på huvudet. Det var jobbig tid, tycker jag. Vad skrev du om då? Ja, då hade jag det här med undulaten. Ja, men det var ju, då var det ju 9. Då har vi gått några år framåt. Ja, då skrev jag väl om skolans tyranneri. Ja, jag skrev om, alltså, vi skrev om allt möjligt. Jag tror att vi skrev om, det var lite punk och det var samtidigt lite så ploj över det. Ploj, punk. Ja, och så skrev jag lite så där vid sidan om samtidigt också, som jag tyckte skulle vara lite finare låtar på något sätt. Som alltså på sidan om, som du inte visar. Ja, som jag inte vågar kanske spela för folk riktigt. Så ni inte vågar spela upp för de andra i Snoddas? Ja, eller för någon överhuvudtaget. Men det är på något sätt också, jag menar, man vill inte gärna visa, jag kan hålla med om att man är rätt korkad och man visar allting som man skriver i tonåren, men det är på något sätt ändå... Jag tycker fortfarande att det är jobbigt att visa låtar. Alltså att spela en låt för första gången för sitt band eller för någon bara sådär. Då blir jag generad. Prata lite om dina miljö... skildringar. Ja, men du skriver inte om floden som alla... Springsteen skriver om floden. Du skriver om bäcken och du skriver om tandläkarväder. Kan inte du berätta vad tandläkarväder är för något? Ja, jag tänker att det är så här icke-väder, alltså att det bara är vitt på himlen. Att det liksom inte är varken, inte riktigt mulet, men det är ingen blå himmel och det är ingen sol och det är inga moln. Det är bara så här vit gröt. Du gillar inte att gå till tandläkaren?
Nej, det gör jag inte. Det är som lutfiskar ungefär, tycker jag. Nu är alla de där nyponbuskarna och nyponbuskarna och nyponbuskarna och tandläkarvädret med i en låt som heter Söndermarken. Som jag älskar. Som jag älskar. Så som himlen ser ut en tisdag över skolans kommunala korridorer, klockan 4 i oktober, strax innan det mörknar, och det luktar från bespisningen av halvhjärtad husmanskosten. Löven ligger klistrad mot marken. Gråvita skyar, tandläkarväder, någon grävmaskin som sliter upp en cykelväg vid fotbollsplan. Och nyponbuskar, nyponbuskar, hela vägen nyponbuskar, ser jag när jag blundar. Och någonstans där så blev jag den jag är nu. Jag ser tallen i butiken, symbolen för att skolka, sagan om ett uppror, drömmen om en högröjd, ett sjörövarskepp som blåser rätt in i Los Angeles, och stjärnorna som glittrar, och ingen jävel når mig någonsin mer. En enda ambition, att få brudarna från Berga att skratta eller gråta och rymma över taken, bort från regelboken, stöveltrampet, tegelvägen, La Isla Bonita och de brandgula stolarna man staplar på varandra. Ett litet steg för människan, ett stort steg för betongen och den rotlösa känslan som ännu ett hinder på vägen mot den råa romantiken och gitarren i butiken och flykten över taken. Alla klossar över ängen med små fönster och dörrar, det var slogans överallt från alla medelbeige firmor och en skiva färg i centrum som ett hål genom kulissen ut i verkligheten, drömmen ut i färgerna man bara ser på bio. Vi glidda band och blåstringar drog med handen genom jorden, fyllde naglarna med lera av valuta som vi skrapar, för någonstans under lagren av tätors Timotej bredde stora världen ut sig utan farthinder och konsumkort och nyfot. Och vi satt båtarna i bäcken, vi såg dem flyta in i tunneln, kanske vidare mot Vättern och kanalen ut i Nordsjön, över vågorna mot Irland, ut på havet och sen blåsa iväg och aldrig komma tillbaka mer till bäcken där det började. Den moderna men diskreta, en helhet förenklad, bara fälla upp och skruva, men ändå alltid något som ville jaga och förvirra, något som inte var Ikea, något som inte hade lösningen i kanten. Och jag hörde inröta ljudet från en replokal på torsdagskolan, speditionslokaler och bortglömda depåer, det stumma dova skinnet och basen som darrar i gallret och glaset, och det doftar just som asfalt gör om hösten. Vi gömde fibban under stenen, ville svin i busken, hela dungen var ett mikrovegas, ladan bytte hänglås ovan allt rimmen, liksom silar ifrån kusten, med det lilla som blev över efter busken. We'll be right back.
Potam startar upp och börjar om. Sandmarken jagar mig, men jag är inte där. Men jag skulle vilja veta lite mer om dina tonår, vad du lyssnade på mer faktiskt. Om du hade du rockstjärnedrömmar så där. Ja, det hade jag faktiskt. Alltså först var det Kiss tror jag. Det allra första. Kanske inte så mycket måste man väl erkänna för hur de lät. men det var ju bra också, absolut. Sen tror jag på svenska så var det, så måste det varit Gyllene Tider först, tror jag. Coolt. Ja. Det kunde man, Gessle skulle bli jätteglad om han visste det, tror jag. Ja, jag tror han vet det. Det måste han väl ha hört någonstans. Du lyssnade på Gyllenes andra då, första och andra, eller? Nu ska vi se. Nej. Tredje tror jag. Pulsplattan är ju den som jag lyssnade mest på. Fast inte riktigt när den kom. Jag tror att den kom 82, kanske. Men... Och det var inte 82 som jag lyssnade på den, utan det var sen när jag var 14 eller något sådär. Så hade en kompis som vars föräldrar hade landställe i Strömstad, och där var vi på hans landställe ett par somrar i rad, kanske där 89, 90, 91 någonstans. Då lyssnade vi väldigt mycket på Gyllene Tider. Pulsplattan. Bara pulsplattan. Jag vet inte varför det alltid bara var den. Men det var inte skämmigt att lyssna på Gyllene Tider? Det spelar ingen roll, för det var bara vi två. Det var bara ni två? Nej, det var inget. Är det någon som inte vill höra Lasse sjunga lite på en Gyllene Tider-låt? Ja, Plektrum. Ja, tack. Tack. Honung och guld. Tar vi. Den är fin. Juni, juli var redan historia. Augusti var bara ett barn. Jag var inte äldre än att sommarens fingrar kunde linda mig i samma gång. Honung var färgen på hennes hår. Och guld var en ny som hon bar. Och medan andra drömde bilar och bågar och band, drömde jag om bara en enda sak. Honung och guld, honung, honung och guld. Jag känner henne, honung och guld. En kyss som inte finns, men känns en kort stund. Det är samma ojämna lag, honung och guld. Typ. Hej! Haha.
Fin låt. Jättefin, jättefin låt. Men sen så flyttade du till Stockholm. Efter Gyllene Tider. Efter Gyllene Tider. Ja, här måste vi. Så det kom lite i stämning. Så, kolla. Wow. Ja. Vad är det för hus? Det är stadshuset. Ja. Är det inte lite läskigt att flytta till Stockholm? Ja, men det är svårt att komma till Stockholm, såklart. Det var det verkligen. Det tar ett tag och jag var inte så där jätteförtjust i början. Och jag hade verkligen, jag tyckte just precis det. Jag tyckte att det var för hippt och liksom... Och att man kanske inte passade in, att man var... Ja, att det var svårt att vara lika främst med alla andra och så där. Men ju fler man kände så var det ju ändå... Så tycker jag till och med om alla... Alltså, man märker att alla tänker ungefär samma sak. Alltså att det inte är... Men var det några nya ord som hittade in i texterna när du kom och började skriva när du hade bott i Stockholm? Ja, Stockholm till exempel. Det var ju ett ord. Ja. Som kanske... Kan inte vi få höra lite på i Stockholm? I Stockholm? Ja, kanske får. Då får jag plektrumet igen. Du får det. Ska vi se. Ja, det mesta ikväll kommer gå i C-dur, så får vi... En sån tonart. Ja. Och så bortglöm. Det stinker från en pissoar och jag hör några pratar. Älskar mitt meningslösa liv. Hur är ditt liv? Och någon svarar, jag är glad att bo i Stockholm. Och en taskig recensent står och petar in och tilltuggor. Viftar med en ölbiljett och säger, det här är konst, jag är i Stockholm. Skitbra. Och herr Andersson har drunknat i ett hav av kaffelatte. Han är kontinental och originell. Han är sorglig men utvald att leta efter sig själv. För det är vad som gäller här i Stockholm. För här ensam man på vakten här i Stureplan. Han är killen hela dagen. I den här stan, här har man god smak och pengar kvar. Och det stinker från en pissoar. Och här träffas man på någon godkänd sushibar. Här i Stockholm. Ja, det kan vara... Jag kan ha missat den värsta. Jag skulle vara livrädd för att ha så många verser, för det är så lätt att tappa bort någon. Ja. Vad händer då? Vad säger då? Vad säger ni om han tappar bort en vers? Märker ni det? Ja. Och vad gör ni då? Det gör inget. Det sprider sig en gränslös besvikelse och så går alla ut. Det är så jag tror att det ska hända. Men det är, nej, det är väl inte så farligt. Men jag lever väl i en ständig skräck. Generellt. Gör vi inte alla? Jo, för att till exempel tappa en text eller en haka eller någonting. Ja, eller flera. Ja. Började lyssna på något annat när du kom till Stockholm? Stockholm? Nej, det tror jag faktiskt inte. Nästan tvärtom. Precis då när jag var... Alltså, det var 96 som jag flyttade upp. Och jag var 20. Skulle fylla 21. Och... Alltså jag har väl aldrig varit så brådmogen som jag var då. Jag lyssnade bara på liksom gubbar, gamla grejer. Cornelis och Fred Åkerström och sånt, tror jag. Och Niklas Strömstedt. På tal om gubbar. Nej, inte kanske just han. Men
Alltså, vad är det med Telecasters? Ja, det är fint faktiskt. Det är ett tjusigt instrument. Och. Jag köpte den här blåa köpte jag i USA. För det, så det var lite så här grisen i säcken. Jag visste faktiskt inte. Jag hade inte hållit i den ens. Tyckte bara att den var snygg. Ja, men det är ju det. Mm. Tänker du på hur lågt eller hur högt du har gitarren? Ja, och det har gått lite upp och ner. För att... Ja, det är klart att du har. Ja. Men... Men vänta, men så här, för att jag, alltså generellt sett är det ju coolare att ha den lågt. Ja, vänta. Men man får ju liksom... Om vi tar Gessle, va, som vi pratade om förut. Men gör inte på min... Ja. Va? Nej, men om vi... Ja, just det. Jag vill... Därför att det här är väldigt viktigt. Det här är viktigt att veta. Gessle skulle ha den ungefär där. Ja, just det. Det blir skitsvårt att spela när man har den där. Men det ser ganska fränt ut. Men hur mycket spela? Liksom... Det är inte mycket. Det vet... Jag vet inte, men... Men nu måste jag ta tillbaka den till det. Generellt sett är det ju lite så som solartist. Man har ju faktiskt andra som spelar. Det är ju liksom... Det spelar inte så stor roll. Är det här lagom högt för dig då? Jag vet inte. Ja... Ja, men jag har det nog så här lite. Men det var en turné som jag liksom... När jag hade släppt en så här... Daugava som var lite folkmusik-style så där. Och så hade vi bara akustiska instrument. Och då var det lite så här... Då ville jag gärna ha den lite högre upp. Och att det skulle vara lite så här... Lite som ett gevär. Så där. Ja. Fast neråt liksom. Som Johnny Cash och Bob Dylan och så där. Att de har den liksom upp i armväcket så där. Och bara. Ja, det är bara att man kanske spelar. Ja, men efter ett tag, alltså det är helt enkelt så att det är bra att byta ibland för man får ont. Men du, alltså jag vet ju att du är en mycket bättre gitarrist än du vill utge dig för att vara. Det har jag hört av. Jo, jag vet det. Det är säkert. Jag ska ställa tillbaka den här bara. Magnus, kan du sätta i slabben i den? Så att det blir ljud sen. Jag tänkte, om du får låna min fina, så kan väl du lära mig picking. För det har jag alltid velat lära mig. Han är skitbra på picking. Ja. Vet ni vad picking är? Snart vet picking ni det. Picking är att man spelar varannan med tummen på alltså bastonerna. Och så lägger man till... pekfinger och ringfinger. Susan takes me down to a place near the river. Vi behöver inte ta hela den. Nej, det är lite så. Tror du att jag kan det där nu då? Ja, det är bara att göra så där känns det. För att... Nej, om man säger så här då, nu, för du skriver på gitarr. Ja, om det heter... Ja, det gör jag. Jag har försökt och liksom... Jag har aldrig spelat in på någonting eller sådär. Jag tycker att det är roligt att bara... Jag sitter... Alltså, man känner sig lite begränsad på en gitarr kan jag tycka. Men jag skriver fortfarande på gitarr. Jag skriver samma ackord ungefär i alla låtar. Vilken är din bästa melodi, tycker du, som du har skrivit? Elegi, tror jag. Ja. Där tycker jag att jag hade lite så tur, måste jag säga. Nej, det är inte tur. Jo, det kändes så då. För att, så då satt jag sådär, med samma kår som jag alltid håller på med och sådär. Men så blev den där melodin som jag tyckte var väldigt fin. Och så att man kunde liksom bryta den med ett annat ackord. Med det här giss. Ja, skitsamma. Ja, men det är en av mina absoluta favoritlåtar med dig. Och det är jag som har tvingat dig att spela den här i. Idag att vi ska spela den texten är, jag menar, de textraderna för en tystnad mellan väggarna som skar genom cement, två ögonpar i tomhet från september till advent säger mer än en roman kan göra faktiskt. Bara de två. Men den är ju väldigt väldigt nära. Hur mycket kan man lämna ut en annan människa?
Ja, jag vet inte. Det är väl upp till var och en. Men jag tycker att det är lite svårt. Alltså jag har väldigt lite egen namn. Jag har några stycken, men det är väldigt lite. Nej, jag vet inte. Man måste skriva... Ja, men har du brottats med de problemen någon gång? Ja, det har jag gjort. Och det gjorde jag väl med den låten lite grann. Men den är vad den är för mig och den är något annat för andra. På något sätt. Ja, men den är det ju med sång. Kan du gå till låta själv och få tröst? Så där? Nu skulle man ju haft något exempel, men det har jag inte. Men ja, det kan jag verkligen. Alltså till nästan alla som skriver överhuvudtaget. Om man skriver böcker eller dikter eller gör filmer för den delen också. Nästan allting. Alltså så är det klart att när man känner igen sig så är det inte bara att det är så här, oh, coolt jag känner igen mig. Utan det är någon tröst, absolut. Men... att man inte är ensam. Hur svårt är det att skriva om lycka? Ja, det är skitsvårt. Men jag tror också om man mår sådär kanon så då behöver man väl inte hålla på att skriva låtar. Nej. Nej, det är faktiskt ett väldigt, väldigt bra svar. Jag skulle verkligen vilja att vi spelade Elegi nu. Absolut. September till advent för en man.
som gick till jobbet som om inget hade hänt. Och för en kvinna som sa allt är förstört, allt är bränt. En energi för alla vägar som inte vandrat än. Och för en tid som bara går och aldrig kommer igen. Vi skulle klara vad som helst. Vi skulle aldrig säga nej. Vad du anförtrott mig ska jag anförtro dig. Det är kul att vara på TV. Ja, visst är det. Alltså, när jag satt och åt lunch så kom det ett sms till mig. Där det stod så här. Jag har ångrat mig. Jag tar Finlandsbåten istället. Jag blev kallsvettig i 5 sekunder ungefär. Ja. Nej, men jag tycker att det inte är så farligt ändå. Nej, men alltså, alla som jag har pratat med om att du ska var med i det här programmet har blivit väldigt förvånade så där, eftersom du har någon slags mur omkring dig. Ja, men du har ju det. Alltså, ja. Du ställer inte upp på så mycket. Och nej. Varför gör du inte det? Ja. Jag gjorde ju det lite grann precis när jag kom till Stockholm. Och när jag gjorde de här första skivorna på stort skivbolag och sådär. Och det var väl inte så jävla, alltså det var inte något bra, det var inget kul. Man blir bara liksom, man gör inget bra för man hinner inte förbereda sig, man hinner inte, alltså man ska bara göra så här telefonintervju på telefonintervju på telefonintervju och det bara, vem ska läsa det och varför? Det är säkert många som vill, men nej, men jag kan inte nej. Ja, men jag tänker också så här att om man, det kanske är att vara så här överpsykologiserande, men om man är så utlämnade och nära i texterna så krävs det nästan att man får vara i fred sen. Kan du känna så? Blir du påhoppad ofta? Det låter ju bra. Det är som en bra förklaring. Ja. Ja. Du kan köpa den nu. Ja. Jo, men precis. Ja, men nej, det kan jag fan. Jag kan inte skylla på det. Egentligen så tror jag att det är så här. Jag är så här. Och på ett sätt så passar det mig ganska bra att vara lite känd också. För då får jag skylla på att det är därför jag inte tycker om att åka till IKEA eller så bara, men översjälla igenkänd, så jag jobbigt. Ja, men jag tycker helt enkelt inte om Men har det hänt att du har stuckit iväg för dig så där någon gång, att du har liksom bett andra göra saker som du egentligen skulle göra själv? Nej. Du har aldrig varit uppe i det blå någonsin. Jo, det har jag verkligen. Alltså då när vi gjorde singel till exempel, den skivan, då var jag väldigt uppe i det blå. Då var det en kompis som sitter här nu som verkligen sa åt mig och sådär. Fan, Lasse, nu har du världens chans. Du ska åka till England och spela in en skiva. Och du bara sitter och dricker öl för att du bara tror att du bara kommer. Och hela den skivan blev också lite så här, en del lite så bra, en del lite så här, alltså bara lite. Det stack iväg lite. Mm. Men då är det bra att få råd. Som av en händelse så har vi faktiskt en kille här som har gett dig några råd. Ja. Med en stor applåd för Stefan Sundström. Bra, bra. Välkommen. Ja. Ja. Varsågod, sitt. Ja, bra, bra, bra. Stefan, var träffade du Lasse första gången? Jag tror han var 19 år i Lenköping. Han lirade där på, vad fan heter det? Du vet, i industriområdet. Skylt på skylten.
Och så, ja, jag spelade där med min kompis Johan Johansson då. Det blev vi väldigt tagna av dig. Mm. Så vi satt där backstage och så, vad ska vi göra med honom? Mm. Okay. Så var det lite grann. Vad gjorde ni med honom? Du ser ju. Johan tog sig, han började prata platte med dig. Ja. Det var ju så liksom. Ja. Så egentligen var ju det som, ja, du hängde med på, som gitarrist och förband. Mm. Vi liksom var så i baka in i turnén så här. Ja. Det var ju första gången jag gjorde en turné överhuvudtaget också. Och då skulle vi åka till Norge, det var det första vi gjorde. Ja. Det var väldigt... var det för att testa honom först i Norge innan ni... Ja. Nej, men det var... Jag var ju själv lite grön i Norge. Jag ville så där... Nej, men det var, att han var, det var också så här. Han var en jävla bra gitarrist. Så jag ville in han i band. Sa ju det. Ja. Ja. Jo. Ja, ja, men det, så var det ju. Du gav honom tre råd. Ja, jo, det var när jag åkte färja i Norge. Ja, men då, jag skulle vara så här farbroderlig med dig. Ja, men det var en fin, det var ett fint ögonblick i mitt liv. Det var det faktiskt. Ja, men jag kommer verkligen, alltså jag kommer ihåg det, för att annars var det inte så där. Det var inte så högtidligt riktigt att åka på den där turnén. Alltså det var verkligen, nej, men det var väldigt lärorikt på många sätt, men det mest lärorika kanske var det där att du stod ute på däck som en, fick du någon så här fadersgestaltsblick. Ja, lite så där. Ja, men jag har någon sånt ska komplex. Ska jag ge några råd så där på fan. Jo, men för, ja, men det var lite så här, för att jag fattade att han var liksom boom rakt in i musikbranschen. Så tänkte jag att jag skulle säga till honom om de här tre grejerna då, då. Vad det nu var, jag kommer inte alls ihåg. Nej, men du sa att jag skulle så här, ja, men ta det lugnt med spriten. Håll det till en tjej. Ja, skaffa en tjej och vara ihop med henne resten av livet. Ja. Och skit i vad folk skriver. Det är väldigt bra. Ta det lugnt med spriten. Stefan, fattade du där redan i Norge att det skulle bli något stort av den grabben från Linköping? Ja, faktiskt. Jo, men det fattade fan med första gången jag såg. Men så var det så här också. Jo, till slut blev man ju lite kluven inför det där. För att det var lite så här. Inte kanske Norge-turnén, men senare när vi spelade ihop Skurk-turnén som 99. Då var det så här. Ja, men hej och nu kommer jag in. Och sen kom Lasse Winnerbäck igen och då lät det som det låter idag liksom. Plötsligt. Det var så här, oj shit, pomfret. Men det triggade en slags avundsjuka för mig. Självklart. Men alltså det var verkligen så. Hultsfred, kommer jag ihåg. Då var det så här, 15 000 personer bara vrålar när han kom in. Men vad är det som är så bra i hans låtar som appellerar på folk? Ja, du, håll för öronen nu så får jag fråga. Nu, ja, kommer du ihåg att han... Jo, men det är en slags närvaro tror jag i texterna. Det är liksom inget... man vet att det är han som har skrivit det på något sätt. Supermusikalisk, super... Han kan ju över tåb bara så här. Vi kan väl spela något tåb då? Ska det bli tåb? Ja, kan vi göra. Här. Kolla bollen så. Här. Vilken tåb ska vi ha då? Jag tycker den här när han dansar naken. Mm. Nej, men när han är i Italien så träffar han tre nakna brudar. Kan du inte, kan du inte sjunga den? Eller... På Colla Bellas höjd, där geten skuttar, där gles och furor skuggar ginst och sand. Där finns en grön oas, en äng som sluttar ner mot en vindal och en palmklädd strand. Där ser man Korsika i siktigt väder och provensalska bergens blåa bord. Där doftar kaprifolium och fläder, där kan man vandra ostörd utan kläder. Långt ner i dalen ligger närmsta gård. Dit kom jag glad och naken mitt på dagen. En pilgrim från ett fjärran Göteborg.
Jag bar en krans av fikonlöv kring magen. Ja, såklart. Vad är det? Är det två? Ja, det är så. Ja, det ska vi ha den. Stefan, stort tack för att du kom. Stefan Sundström. Tack. Vi går och spelar. Jag tänkte jag skulle passa på och presentera bandet här. Per Björling, Mats Persson, David Nyström, Magnus Bengtsson. Jag måste ju dricka lite igen, va? Ja. Ja. Man är ju inte 34 längre. Nej, du är bäst 35. Ja. Lennon eller McCartney? Skrev inte de allt tillsammans? Nej. Tror du Lennon skrev Obladi Oblada? Nej, men i stort sett.
Piff eller Puff. Det är så här, jag... Nej, man behöver ja, men, inte välja. Nej, men man ska väl säga Lennon då. För att han är död och allt det där. Men Paul McCartney var ju också bra. Är det? Ja, jag vet. Och då? Vilken låt önskar du att du hade skrivit? Massor låtar. Så fort man hör en bra låt så tänker jag förstås att det skulle varit roligt om jag hade fått... Ja, men vilken var den sista då du hörde som du hade önskat att du hade skrivit? Nu var det väl som Veronica Maggio, man hör en massa bra låtar, så bara, smart, bra. Ja. Har du något ord som du tycker att du använder för mycket i dina texter? Ja, det är väl jag och mig och mitt och sådär, ska jag visa. Men det är väl också höst och hus. Och... Höst och hus? Ja, det är väl senaste jag kan komma på i alla fall, som jag kanske har lite för mycket av. Det är nog mycket, ja, det är rätt många som jag återanvänder, tror jag, rätt mycket. Ditt bästa rim? Du är svår att leva utan och jag är svår att leva med. I morse hängde man Saddam i ett rep och jag har ingen skuld i det. Det är en konstig rad, men den tycker jag om. Saddam hängdes ju precis på nyårsafton, tror jag. Jag tror att det var nyårsdagen som jag var ute och gick, och det var ingen ute nästan, men så var det så här löpsedlar om att man har hängt Saddam. Och jag hade haft en sån här period där jag bara liksom hade varit helt inne i mig själv och jag hade så här skuldkänslor och massa olika. Och så kom man ut och så bara, just det, har hänt massa andra grejer. Ja. Ja. Och det där är inte mitt fel. Bara, vad som händer här. Kommer du ihåg alla texter? Ja, men faktiskt var det var för några år sedan som jag var... Ni som har sett mig live, då har kanske någon här. Så var det för några år sedan så var det väldigt jobbigt. Då fick jag ofta så här hjärnsläpp och liksom kommer verkligen inte... Och jag tyckte verkligen det var jobbigt. Jag får det fortfarande, men tycker inte att det är så jobbigt, för jag vet ofta ungefär vart jag är i alla fall. Jag är mer närvarande nu, tror jag. Jag började noja mer och mer för det där med att jag missade text ibland och att jag tyckte att det var genant kanske. Eller att jag blev orolig över att fan, jag kanske inte är riktigt närvarande. Eller att jag har tagit det på för dåligt allvar eller förberett mig för lite eller sådär. Och då kom jag på den här, alltså att man skulle ha sådana här monitorer, ja, på scen, med så här textmonitorer. Men då måste ju någon sitta, då måste man ha en liksom person som sitter och trycker fram texten, så här, som karaoke-maskin ungefär på... Och det sa jag till han som hjälper mig med bokningar och sådär. Och han sa, ja absolut, det kan du ha, men om du har det så kommer du aldrig lära dig text. Och då kommer du ju vara helt fast i det sen. Och där så tror jag att jag tog ett beslut att jag måste lära mig mina texter ordentligt. Och sen börjar man memorera liksom i bilder. Och... Så jag har lite av ett system, nu vet du hur låtarna ser ut. Lite grann. Ja, nu har du berättat hur du gör. Det finns en låt till jag skulle vilja spela med dig. Och det är just den. Berätta hur du gör. Absolut. Lasse Winnerbäck. Och på scen har vi också på cello Cecilia Linné. Och på sång Titio. Berätta hur du gör. Berätta hur du gör. Det är en känsla som du lämnar när du vänder bort din blick. Berätta hur du gör. Berätta vad det är.
där linjen i din hand. Berätta vad det är, så jag förstår hur jag ska nå dig. Berätta vad det är. Det finns de som åkt till månen miljarder år av steg. Och jag har hört hur det berättas som en säkerhet trots allt. En känsla som är ren. Så berätta hur du gör. Berätta hur du gör. Jag ska utstå all den ensamhet som följer när du går. Om du berättar hur du gör. Två saker har du glömt här. Två saker vad jag minns. En blå, blå sjal med svarta fransar. Och någon mer som inte syns. Det finns de som stannar tiden. Det är inte bara attityd. Och jag har gett mig av, men hjärtat börjar svalna redan innan jag passerar Stockholms syd.